Hej föräldrar, jag heter Jody Fell och kommer från fältenheten Trollhättans stad, en del av socialtjänsten, den förebyggande delen. Vissa har kanske stött på oss ute på föräldramöten eller ute på stan eller fritidsgårdar eller så. Vi jobbar med ungas trygghet i Trollhättan. Och jag står här idag för att jag vill slå ett slag för en sommar som står för dörren, även om det regnar idag. Vi stöter på mycket barn och unga ute och vi känner oss lite oroliga kring just denna sommar som kommer. Främst utifrån pandemier och sånt, för att vi kommer ha mycket ungdomar i rörelse. Vi önskar se flera vuxna ute på stan. På de platser som vi kallar för riskmiljöer. Som betecknas av att det inte finns särskilt mycket vuxna där. Oftast är det bara vi som rör oss där och en faslig massa ungdomar. Jag vill samtidigt säga att det inte är negativt på något vis att ungdomar är ute och hänger tillsammans. Det är mera att saker har en tendens att dyka upp på de här platserna, såsom droger, alkohol. Och vi vet ju sedan tidigare att sommardelen är en tid då många ungdomar testar och provar de här sakerna. Och då behövs vi vuxna finnas på plats eller hemma vid köksbordet ta dessa diskussioner. Att sätta gränser. Skulle det vara så att du har frågor och funderingar kring att vara förälder eller kring din tonåring eller kring var hängena är eller vilka riskmiljöerna kan vara, så är ni hjärtligt välkomna att höra av er till oss på fältenheten. Vi ser just nu inom polisen en kraftig ökning av klotter i Trollhättan. Och polisen och Trollhättans stad, vi gör vårt bästa för att motverka det här. I nuläget går det inte att säga om det är några enstaka individer eller om det är många individer. Det vi kan se nationellt sett så är många av de misstänkta är i tonåren. Så därför så vill vi be om hjälp av er föräldrar att vara uppmärksam och prata med era barn om det här. Var den här jobbiga föräldern som ställer frågor om vad ditt barn gör ute när de är med kompisar. Var uppmärksam på om det luktar färg eller ni ser färgrester på kläder och skor. Och framförallt då om ni hittar sprayburkar och spritpennor och annat. Hej! Vi går mot sommartider och det innebär att vi får ändrade rutiner och strukturer i vardagen. För många av oss har det redan inneburit ändrade rutiner utifrån den rådande situationen. Men vi hoppas allihopa på en skön sommar. Vi hoppas att många kommer röra sig ute i våran stad. Men vi hoppas också att många ska vara rädda om våran stad samtidigt. Tyvärr har vi sett en ökning av skadegörelse i våran stad. Och därför behöver vi alla hjälpas åt och ta hand om våra platser. Vi som har jobbat med barn och unga i många år vet att den starkaste kraften är föräldrar och föräldrar som samarbetar. Vi ser gärna att ni föräldrar pratar med varandra och sätter upp gemensamma tider, exempelvis för när era barn och unga ska vara hemma. Att alla andra får känner säkert igen är ett uttryck som många använder. Men prata med andra föräldrar och hör, vad är det som ni kan bestämma gemensamt? Föräldrar som samarbetar är den starkaste kraften för oss.